Daniel Gunnars, huvudtränare i BP:s F19. Äntligen en seriestart för er på tisdag. Hur går tankarna? Fantastiskt roligt. Det var 7-8 månader sedan sist vi hade en tävlingsmatch. Så att, nu har vi fått ta 5 stycken träningsmatcher och det ska bli otroligt roligt att få komma igång igen. Hur har det sett ut på försäsongen? Jag tycker att från att vi inledde mot just Älvsjö som vi också nu har i premiären så har vi stegvis blivit bättre och bättre. Vilket inte är så konstigt efter det långa matchfrånvaron. Men det ser väldigt bra ut så att vi hoppas på en god premiär. Och årets säsong i F19 Allsvenskan, vad är det som gäller? Vilka lag går vidare till slutspel? F19 Allsvenskan är uppdelat i norra och södra där ettan och tvåan från varje går till semifinal. Är det målsättningen att ta en av de två platserna? Det är klart att vi har målsättning att vinna varje match samt som vi ska utveckla spelarna. Så att, då är målet att komma så högt upp som möjligt i tabellen. F19s trupp i år, hur mycket skiljer den sig från förra året? En hel del. En del spelare som har lämnat, en hel del spelare som har flyttats upp. Där vi har ett åldersspann från yngsta spelare som är född 06 till nästa som är född 02. Och majoriteten är födda 03-04 i vår speltrupp. Du nämnde att det är Älvsjö ni möter. Vad har du för förväntningar på just den matchen? Ja, nu har vi mött de två träningsmatcher här senaste månaden. Så att våra förväntningar är att vi ska spela en bra fotboll helt enkelt. Det vi har gjort den senaste tiden och fortsätta bygga vidare på det.